Varför är djur mycket i min konst? Det är egentligen inte djur, utan det är mer bilder av djur. Jag tänkte någon punkt så att jag vill göra så naturlig konst som möjligt. Och det vanligaste inom konsten är ändå djur och natur. Och sen har de stannat kvar där. Nej, jag har ju aldrig haft djur och egentligen är jag lite allergisk mot djur, så att jag är en ren betongmänniska. Alltså, egentligen är det helt obegripligt att jag blev konstnär, för jag kommer ju från en obruten linje av bilmekaniker och soldater, och så jag är lite av svarta fåret i familjen då, har jättesvårt att laga bilar och sånt. Å andra sidan så ser jag kanske konstnärsyrket som någon blandning av just bilmekaniker och soldat. Ateljén är verkstaden och kämpatagande från soldaten. Så. Kommer du, Ernst? Mitt yrke är lite speciellt, för man har egentligen inget jobb. Så antingen jobbar man ju alltid eller aldrig. Det är någon flytande system där. Så det är som Pippi Långstrump. Man får aldrig något sommarlov. Och inga helger och ingen semester och så vidare. När man jobbar med glas så är det ju mycket mer ett samarbete än de flesta andra material som man är beroende av skickliga hantverkare. Så det är som en sån här fotbollslag, det är team. Vissa måste vara bra yttrar, andra bra backar och sådär. Så att det krävs att alla sorterna finns i gänget. Men när jag började tänka på att göra någonting till Kosta Boda så ramlade det fram väldigt många idéer. Så att mycket av det här började som telefonklotter medan jag pratade med dem i telefon. Och så varje idé födde ju 10 nya och sådär. Så och de flesta av dem har att göra med djur under vatten och det här mötet mellan vatten, glas och djur. Ja, glas är ett väldigt speciellt material. Det är som att skulptera i vatten. Det gäller att vara snabb och ha tur. Och egentligen passar inte mig så bra för det. Jag är inte så förtjust i vatten och försöker undvika att bada så gott det går. Ja, jag har tidigare så har jag jobbat med glas i Venedig då, Murano och lite Böhmen, men aldrig i Sverige. Och sen så hörde de av sig och ville gärna ha ett pris till Swedish Open i Båstad. Och då kom det här med glas fram och Kosta Boda var intresserade. Och så gjorde vi ett samarbete och sen var det i förlängningen av det så har jag satt igång och gjort glas med Kosta Boda. Jag trivs ju väldigt med att byta material. Jag håller på med allt från ballett och skriva böcker och musik och så här. Och fördelen med det är att man inte är van och att man inte riktigt är på hemmaplan. Och då får man en sån nybörjarkänsla där man gör massa misstag som man sen kan använda sig av och så vidare. Så att jag trivs med att vara nybörjare. History.